lite julklappar. Vad ska du ge dem? En iPhone. Du då? Lite presentpapper. Kul. Ska vi ha någonting på paketet? Nej, ja, det måste vi ha. Men vi får fundera lite. Vänta, jag tror jag kommer på bästa idén här. Jag vet att ni inte tycker om att springa i trappor. Så här får ni lite papper. Ja, men jag skriver ner det. Julbak. Tjena fan. Läget. Men Gunvar, vad är du här? Det är ingen som sagt att du får komma. Jag har med mig egen deg. Varför har du degen i hatten? Jo, det ska jag berätta för er. Det var länge sedan. Året var 1943 och jag var bara lite barn. Mamma, hon gjorde allt för att försöka rädda mig. Det kändes som allt var förlorat och min mamma var på väg mot himlen. Så kom hon, min hjälte. Fy fan vad ful! Även fast du är ful har du ett gott hjärta. Ta hand om en deg. Du kommer behöva det. Historien om degen gick till. Ja, men vet du vad jag tror att det är? Ren jävla skitsnack. Du levde ju inte ens på 40-talet. Nej, nu har jag fått nog av dig, Gunvald. Nej, du hänger med här. Nej, kom här, kom här. Vad har jag gjort? Du inte fattar! Vänta. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Och nu börjar julkalendern. Titta på mig.